Rebecca Pettersson Salm, hur kändes det att spela Elitserien? Jo, men det var jättekul. Och framförallt att få representera Salk som är en väldigt bra klubb. Och sen spelade du dubbel också med en ganska ung tjej, Tilde Strömqvist. Hur var det? Jag tycker det var jättekul. Kul att se att hon är väldigt motiverad och villig att lära sig. Så jag hade jättekul med henne på banan. Och jag hoppas att hon fortsätter kämpa vidare, för hon har mycket i sig. Roligt. Och vad tror du om Salks chanser här i fortsättningen? Vart 1-5 idag, 3 lika mot GLTK, 1-5 mot Fairplay och 3 lika mot GLTK. Vad tror du om framtiden för Salk här då? Ja, det har ju varit lite tufft nu, men förhoppningsvis så kan Miriam bli frisk och så kämpar vi vidare. Det är långt kvar. Bra, vi gjorde alla jättebra matcher och det är skönt att vinna med 5-1. Det blev en tuff förlust för er i dubben. Hur var självförtroendet inför singlarna? Jo, det är såklart det var tufft. Vi förlorade 10-5 i Super Tiebreak, men jag tycker ändå att vi bet ihop och körde på i singlarna. Så nästa match är mot GLTK på onsdag. Hur är dina tankar inför den matchen? Det blir tuff match. De är bra lag, bra spelare, men vi är också bra, så det blir kul. Vi ska göra vårt bästa, så får vi se hur det går.